Lektion 1. Kärleken till läsning. Hej Anna, jag har gillat böcker ända sedan jag var väldigt liten. Hej John, det är underbart. Vilken typ av böcker tyckte du om som barn? Jag älskade sagor och äventyrshistorier. Det väckte min fantasi. Sagor är magiska. Har du en favorit? Ja, Peter Pan var min favorit. Jag älskade tanken på att flyga till Neverland. Det är en klassiker. Min mamma sa alltid att läsning är en port till nya världar. Exakt! Böcker kan ta dig på otroliga resor utan att lämna hemmet. Läste din mamma för dig när du var liten? Varje kväll före sänggåendet. Det var vår speciella tid tillsammans. Det låter härligt. Att läsa tillsammans skapar så starka band. Det gör det verkligen. Jag tror att det hjälpte mig att utveckla en kärlek till berättelser. Vad sägs om nu? Läser du fortfarande ofta? Det gör jag. Jag gillar romaner och facklitteratur. Båda erbjuder olika insikter. Det är jättebra. Jag älskar också att läsa facklitteratur. Det är som att lära sig genom berättelser. Absolut. Jag läste nyligen en biografi som var så inspirerande. Vem handlade det om? Det handlar om Marie Curie. Hennes beslutsamhet var verkligen anmärkningsvärd. Hon var en otrolig forskare. Vad inspirerade dig mest med hennes berättelse? Hennes passion för kunskap och hennes uthållighet trots utmaningar. Det är ett kraftfullt budskap. Det uppmuntrar oss att fortsätta driva framåt. Exakt! Jag tror att alla kan hitta inspiration i berättelserna de läser. Jag håller med. Vad står på din läslista härnäst? Jag funderar på att dyka in i en fantasyserie. Jag behöver lite eskapism. Lektion 2. Omfamna skillnader. Hej Anna, jag är tacksam för det mångsidiga samhälle vi har här. Hej John, jag håller helt med. Det visar att vi värdesätter mångfald och inkludering. Exakt! Varje person ger unika perspektiv och upplevelser. Det gör konversationer mer berikande. Har du träffat någon intressant på sistone? Ja, jag träffade en kvinna från Brasilien som delade sin kultur och traditioner. Det låter fascinerande. Vad berättade hon om sin kultur? Hon pratade om karneval och hur levande firandet är. Jag har hört talas om karneval. Dräkter och musik måste vara fantastisk. Det är då verkligen. Hon visade mig till och med några traditionella dansrörelser. Så kul. Dans är ett så vackert sätt att uttrycka glädje. Definitivt. Det hjälper också till att bryta ner barriärer mellan människor. Mycket sant. Jag älskar hur konst och musik kan förena oss alla. På tal om anslutning, har du varit inblandad i några samhällsevenemang? Ja, jag deltog i en internationell potluck förra helgen.
Det låter läcker. Vilka rätter tog folk med sig? Alla tog med sig något från sitt hemland. Jag gjorde pasta. Smaskig. Jag slår vad om att det var en hit. Har du provat några nya rätter? Ja, någon tog med sig en kryddig curry från Indien. Det var otroligt. Jag älskar curry. Det är fantastiskt hur mat återspeglar kulturell identitet. Exakt. Den berättar en historia om var vi kommer ifrån. Och det är ett bra sätt att fira våra skillnader medan du njuter av samhörighet. Lektion 3. Kulturella äventyr. Hej Anna, jag funderar på att planera en kulturresa snart. Det låter fantastiskt. Vart vill du åka? Jag funderar på att besöka Japan. Kulturen där är så rik och fascinerande. Ja, Japan har en unik blandning av tradition och modernitet. Vad intresserar dig mest? Jag är verkligen upphetsad över att uppleva festivalerna och prova äkta sushi. Jag kan inte vänta med att höra om dina sushi-äventyr. Planerar du att besöka tempel också? Absolut. Templets arkitektur är hisnande. Jag vill lära mig om deras historia. Det skulle vara så berikande. Visste du att varje tempel har sin egen historia? Ja, jag läste att den ofta återspeglar den lokala kulturen och övertygelserna. Det är otroligt hur mycket historia är knuten till platser. Planerar du att utforska andra städer? Definitivt. Jag vill se Kyoto för dess vackra trädgårdar och traditionella teceremonier. Det låter förtjusande. Teceremonier är en så lugn upplevelse. Jag kan inte vänta med att delta igen. Det finns så mycket att lära sig om japansk etikett också. Ja, uppförande är mycket viktigt i japansk kultur. Har du tittat på några klasser? Jag hittade några språk- och matlagningskurser som ser intressanta ut. Det är en bra idé. Att lära sig språket kommer att förbättra din upplevelse. Exakt! Jag kan inte vänta med att planera allt och fördjupa mig i kulturen. Låter som ett äventyr för livet. Du kommer att ha så många historier att dela. Jag hoppas det. Att utforska nya kulturer vidgar våra horisonter och berikar våra liv. Lektion 4. Skål för välbefinnande. Hej Anna, jag hörde att du har fokuserat på en hälsosammare livsstil. Hej John, ja. Jag har börjat träna regelbundet och äta bättre. Det är underbart att höra. Vad inspirerade dig att göra dessa förändringar? Jag ville känna mig mer energisk och förbättra mitt övergripande välbefinnande. Det är en stor motivation. Vilken typ av övningar gör du? Jag har gjort en blandning av konditionsträning och styrketräning. Det är utmanande men roligt. Det låter som ett balanserat tillvägagångssätt. Har du ett favoritträningspass? Jag tycker verkligen om att cykla.
Det är uppfriskande och ett bra sätt att utforska naturen. Cykling är fantastiskt. Har du upptäckt några trevliga rutter runt området? Ja, det finns en vacker stig vid floden. Landskapet är fantastiskt. Det låter perfekt. Naturen kan verkligen förbättra träningsupplevelsen. Absolut. Och det hjälper till att rensa mitt sinne också. Är du också intresserad av fitness? Jag försöker hålla mig aktiv. Jag gillar att vandra och springer ibland i parken. Vandring är fantastiskt. Det är ett bra sätt att få kontakt med naturen och hålla sig i form. Exakt! Dessutom känns det givande att nå toppen av en stig. Definitivt. Jag älskar den känslan av prestation. Vad gör du för att hålla dig motiverad? Jag sätter upp små mål och följer mina framsteg. Det håller mig fokuserad och inspirerad. Det är en smart strategi. Jag har börjat förbereda måltider för att hålla mig på rätt spår med min diet. Måltidsförberedelser är en spelväxlare. Det gör hälsosam kost så mycket lättare. Ja, det sparar tid och hjälper mig att undvika ohälsosamma mellanmål. Skål för ditt engagemang för en hälsosammare livsstil. Du klarar dig fantastiskt. Lektion 5. En historisk strävan. Hej Anna, jag läste om ett fascinerande projekt från 1824 till 1829. Hej John, vad handlade projektet om? Merritt och hans vänner anlitade arbetare för att gräva bort massor av jord för en kanal. Det låter som ett massivt åtagande. Vad var syftet med kanalen? Det var tänkt att förbättra transport och handelsvägar i området. Det är vettigt. Kanaler kan öka de lokala ekonomierna avsevärt. Stöt dem inför några utmaningar. Definitivt. De stötte på tuffa terräng och väderproblem. Det var inte lätt. Jag kan föreställa mig. Vad motiverade dem att fortsätta trots svårigheterna? De trodde på de långsiktiga fördelarna och potentialen för välstånd. Det är inspirerande. Det är fantastiskt hur vision kan driva människor att övervinna hinder. Exakt. Deras beslutsamhet lönade sig när kanalen äntligen var klar. När öppnades den officiellt? Det öppnade 1829 och det förändrade hur gods transporterades. Det är imponerande. Har kanaler som detta påverkat andra regioner också? Ja, många områden antog liknande projekt för att förbättra handeln och anslutningen. Det är intressant hur ett projekt kan sätta en trend för framtida utveckling. Rätt! Det visar hur innovation och hårt arbete kan skapa varaktig förändring. Jag älskar att lära mig om historia genom sådana slagkraftiga berättelser. Fick Merritt erkännande? Det gjorde han. Hans ansträngningar firades och han blev en nyckelfigur i lokalhistorien. Lektion 6. Förberedelser för helgen. Hej Anna, är du klar med din shopping för helgen?
Inte än. Jag måste fortfarande plocka upp några saker. Vad sägs om dig? Jag har gjort det mesta, men jag behöver fortfarande ta lite mat. Det är smart. Vad brukar du köpa till helgen? Jag gillar att fylla på färsk frukt, grönsaker och snacks för filmkväll. Låter läckert. Har du en favoritfilm du planerar att titta på? Ja, jag vill se den nya actionfilmen som alla pratar om. Åh, jag har hört talas om det. Är den baserad på en bok eller en originalberättelse? Det är en originalhistoria. Jag älskar när filmskapare kommer med nya idéer. Jag också. Det håller saker spännande. Tittar du vanligtvis på filmer ensam eller med vänner? Jag föredrar att titta med vänner. Det är roligare att dela upplevelsen. Jag håller med. Vilka snacks förbereder du vanligtvis för filmkvällar? Jag älskar att göra popcorn och ibland baka kakor för en så god bit. Hemlagade kakor är bäst. Vilken typ bakar du? Chocolate chip är min favorit. Det är en klassiker. Vad sägs om dig? Jag gillar att göra havregrynkakor med russin. De är sega och tröstande. Det låter härligt. Jag borde försöka göra dem någon gång. Du borde definitivt. De är lätta att göra och alltid en hit. Jag lägger till det i mina helgplaner. Har ni några andra planer för helgen? Jag kan gå en vandring om vädret är fint. Jag älskar att vara utomhus. Det låter uppfriskande. Naturen är ett bra sätt att koppla av och ladda. Lektion 7. Frukostval. Hej Anna, jag har börjat äta en lätt frukost på morgonen. Hej John, det låter hälsosamt. Vad äter du vanligtvis? Jag brukar ta en snabb smoothie och lite frukt innan jag går ut. Det är en bra idé. Smoothies är så näringsrika. Vad lägger du i din? Jag blandar bananer, spenat och yoghurt för en uppfriskande start. Jag älskar att lägga till bär också. De är packade med antioxidanter. Definitivt. Har du en frukostrutin? Jag gillar att göra havre över natten. De är mättande och lätta att förbereda. Havre över natten låter bekvämt. Vilka ingredienser använder du? Jag blandar havre med mandelmjölk, chiafrön och toppar den med frukt på morgonen. Det låter läckert. Experimenterar du med olika pålägg? Ja, ibland lägger jag till nötter eller en klick honung för extra smak. Jag älskar det. Det är fantastiskt hur frukost kan vara både hälsosam och välsmakande. Exakt. Det sätter en positiv ton för dagen. Äter du frukost hemma? De flesta dagar, ja. Men på hektiska morgnar äter jag det på språng. Jag förstår.
En snabb frukost är bättre än att hoppa över den helt. Visst, vad gör du när du har mer tid att njuta av frukost? Jag gillar att göra avokado toast med pokerade ägg. Det är så tillfredsställande. Det låter underbart. Jag borde prova det för en helg bit. Du borde definitivt. Det är ett bra sätt att börja en avkopplande dag. Jag är sugen på att testa nya frukosttider. Det är kul att blanda ihop saker. Lektion 8. Projektfinansiering. Hej Anna! Hörde du om finansieringen för vårt projekt? Hej John, ja. Jag hörde att de godkände $100,000 för det. Det är fantastiskt. Det ligger definitivt inom det intervall vi diskuterade tidigare. Absolut. Jag är glad att se hur vi kan använda den budgeten effektivt. Jag också. Vad tycker du borde vara våra högsta prioriteringar? Jag anser att vi bör fokusera på forskning och utveckling först. Jag håller med. Investeringar i FoU kommer att lägga en solid grund för projektet. Exakt. Vi måste också avsätta några medel för marknadsföring senare. Bra poäng. Marknadsföring hjälper oss att nå vår målgrupp effektivt. Ja, om vi skapar en stark kampanj kommer det att öka vår synlighet. Har du funderat på potentiella marknadsföringsstrategier som vi kan använda? Jag tänkte på sociala medier och samhällsengagemang. Det är bra idé. Att engagera sig i samhället kan bygga förtroende. Ja, och det hjälper till att skapa en lojal kundbas på lång sikt. På tal om kunder bör vi också överväga deras feedback under utvecklingen. Absolut. Deras input kan vägleda oss i att fatta bättre beslut. Allt handlar om samarbete. Vad är nästa steg i vår planering? Jag tycker att vi borde sätta upp ett möte för att beskriva våra mål och tidsplaner. Det låter perfekt. Låt oss se till att alla är på samma sida. Exakt. Tydlig kommunikation leder oss till framgång. Jag ser fram emot att se detta projekt ta fart. Lektion 9. Teatralisk början. Hej Anna, jag läste om teaterns historia i Stratford, Ontario. Hej John, det låter intressant. Vad fick du reda på? Jag lärde mig att det fortfarande inte fanns något försök till Shakespeare-teater där förrän nyligen. Verkligen. Jag skulle ha trott att en sådan berömd dramatiker skulle inspirera tidiga föreställningar. Du skulle tro det. Stratford är ganska känd för sin konstscen nu, men det tog tid att utvecklas. Det är förvånande. Vad tror du förändrats genom åren? Jag tror att inrättandet av Stratford festival 1953 spelade en viktig roll. Ja, jag har hört talas om den festivalen. Det måste ha lockat mycket talang och publik. Absolut.
Det gjorde Stratfot till ett nav för teaterälskare från hela världen. Det är fantastiskt. Vilken typ av pjäser visar de vanligtvis upp? De fokuserar på Shakespeare-pjäser, men de har också moderna verk och musikaler. Låter som en bra mix. Har du någon favorit Shakespeare-pjäs? Jag gillar verkligen Romeo och Julia. Kärlekens och ödets teman är tidlösa. Det är en klassiker. Jag älskar språket och karaktärernas djup. Ja, det är fantastiskt hur Shakespeares skrivande fortfarande resonerar idag. Har du någonsin sett en liveframträdande av en av hans pjäser? Jag såg En midsommarnattsdröm på festivalen. Det var magiskt. Jag kan bara föreställa mig. Atmosfären måste ha varit otrolig. Det var det verkligen. Skådespelarna väckte karaktärerna till liv på ett så fängslande sätt. Jag skulle gärna vilja uppleva det någon gång. Levande teater har en unik energi. Du borde definitivt gå. Det är ett underbart sätt att uppskatta konsten att berätta. Lektion 10. Kreativ marknadsföring. Hej Anna, har du några andra marknadsföringsförslag vi kan utforska? Hej John. Jag tänkte att vi kunde undersöka partnerskap med andra lokala företag. Det är en bra idé. Samarbete kan öka vår synlighet och räckvidd. Exakt. Vi kan till exempel samarbeta med ett café för kampanjer med gemensamma varumärken. Jag älskar det. En speciell rabatt för kunder som använder båda tjänsterna kan locka fler människor. Ja, vi kan till och med vara värd för evenemang tillsammans, som en bokläsning eller konstshow. Det låter som kul. Det skulle skapa en unik upplevelse för våra kunder. Definitivt. Dessutom tillåter det oss att utnyttja varandras kundbas. Har du funderat på några specifika företag vi kan närma oss? Jag tänkte på den lokala bokhandeln och några konstgallerier i närheten. De skulle vara perfekta. Deras publik stämmer väl överens med vår målmarknad. Exakt. Vi kan också överväga sociala mediesamarbeten för att öka vår närvaro online. Bra poäng. Gemensamma giveaways eller tävlingar kan verkligen engagera våra följare. Ja, det är ett roligt sätt att skapa buzz och locka nya kunder. Hur är det med influencerpartnerskap? De kan hjälpa till att sprida ordet snabbt. Det är en fantastisk idé. Att samarbeta med lokala influencers kan öka vår trovärdighet. Absolut. Deras rekommendationer kan leda till ökat förtroende och intresse. Har du sett några lokala influencers som överensstämmer med våra varumärkesvärden? Jag har. Det finns en livsstilsbloggare som fokuserar på att stödja lokala företag. Perfekt. Vi borde nå ut till henne och föreslå ett samarbete. Jag skriver ett mejl den här veckan. Jag är glad att se vad dessa partnerskap kan leda.
Lektion 11. Arrangera framgång. Hej Anna, jag tittar på arrangemangstekniker för vårt kommande evenemang. Hej John, det låter jättebra. Har du några idéer i åtanke? Jag funderade på att använda ett cirkulärt sittarrangemang för bättre interaktion. Det är ett smart val. Det uppmuntrar engagemang och underlättar kommunikationen. Exakt! Ska jag överväga några specifika arrangemangstekniker för presentationen? Ja, en U-formad installation kan också fungera bra, särskilt för diskussioner. Bra poäng! Det gör att alla kan se varandra och högtalaren samtidigt. Rätt. Jag föreslår också att du lämnar lite utrymme för rörelse. Det får miljön att kännas öppen. Bra idé! Att ha utrymme för människor att röra sig kan skapa en mer bekväm atmosfär. Tänk också på belysningen. Det kan ställa in stämningen för evenemanget. Absolut! Rätt belysning kan göra stor skillnad i hur människor mår. Och glöm inte dekorationerna. De kan förbättra temat och övergripande atmosfär. Ja, vi kan använda banderoller och mittsticken som överensstämmer med vårt evenemangstema. Jag älskar det. Det ger en personlig touch och gör utrymmet mer inbjudande. Vad sägs om audiovisuella arrangemang? Ska jag planera för det också? Definitivt. Se till att alla kan se och höra presentationerna tydligt. Jag ska kontrollera utrustningen och se till att den är ordentligt inställd innan evenemanget. Det är en bra idé. En ljudkontroll hjälper till att undvika tekniska problem. Jag känner mig mer säker på arrangemangen nu. Tack för din input. Lektion 12. Rättvis konkurrens. Hej Anna, jag läste om ett skollopp nyligen och laget gjorde det väldigt dåligt och kom sist. Hej John, det är olyckligt. Vad hände under loppet? Tydligen kände vissa medlemmar sig illa, vilket påverkade deras prestanda. Det är tufft. Det skulle inte vara rättvist att säga. Åh, han är bara en hemsk löpare. Exakt! Du måste ta hänsyn till omständigheterna och deras ansträngning i loppet. Rätt. Alla har lediga dagar, och det definierar inte deras förmågor totalt sett. Jag håller med. Det är viktigt att stödja varandra oavsett resultat. Absolut. Uppmuntran kan motivera dem att göra bättre nästa gång. Tycker du att de borde fokusera på att träna mer eller på att bygga laganda? En balans mellan båda skulle vara perfekt. Träning är viktigt, men lagarbete ökar moralen. Det är sant. Teambildning-aktiviteter kan hjälpa till att stärka deras band och förtroende. Ja, roliga aktiviteter kan göra övningen roligare och mindre stressande. Har du sett några effektiva teambildningsövningar? Jag har.
Spel som stafettlopp eller förtroendefall kan vara bra för att förbättra lagarbetet. De låter kul. Det är ett bra sätt att utveckla förtroende och kommunikationsförmåga. Exakt. Dessutom hjälper det dem att lära sig att lita på varandra under tävlingar. Hoppas de får en ny chans att tävla snart. De kan visa sin verkliga potential. Jag också. Det handlar om uthållighet och att lära av tidigare erfarenheter. Definitivt. Varje lopp är en möjlighet att växa, både individuellt och som ett lag. Lektion 13. Helande innovationer. Hej Anna, jag läste om DRH och hans bidrag efter kriget. Hej John. Vad gjorde han som var så betydelsefullt? Han öppnade sin egen klinik med fokus på att minska komplikationer och misslyckanden i medicinska förfaranden. Det är imponerande. Hur lyckades han uppnå en lägre frekvens av komplikationer? Han introducerade innovativa tekniker och betonade patientutbildning före procedurer. Det är vettigt. När patienter förstår sin behandling är de mer benägna att samarbeta. Exakt. Han genomförde också en grundlig uppföljningsprocess för att övervaka återhämtningen. Det är en bra strategi. Det måste ha hjälpt till att fånga några problem tidigt. Ja, hans tillvägagångssätt förbättrade inte bara patientresultaten utan byggde också förtroende för samhället. Förtroende är avgörande inom vården. Samarbetade han med andra yrkesverksamma? Definitivt. Han arbetade med sjuksköterskor och specialister för att skapa en omfattande vårdplan. Det låter som ett väl avrundat tillvägagångssätt. Lagarbete kan verkligen förbättra patientvården. Visst, det är fascinerande hur hans metoder sätter nya standarder inom det medicinska området. Har hans tekniker antagits någon annanstans? Ja, många kliniker har följt hans modell, vilket har lett till bättre övergripande vårdpraxis. Det är underbart att höra. Innovationer som hans kan ha en varaktig inverkan på samhället. Absolut. Det visar hur en person kan inspirera till förändring och förbättra liv. Jag älskar historier som denna. De påminner oss om vikten av engagemang och medkänsla. Exakt. Det är inspirerande att tänka på hur vi alla kan bidra till positiv förändring. Tack för att du tittade. Prenumerera, gilla och dela våra videor och kanaler.